Hej och välkommen till andra delen Hörmansbindare med den gamla spindrock. Som ni ser, nu är spolan full och nu är det dags att tvinna två trådar ihop. Så man tar ut den hela, skruvar loss trissan. Man sätter in en ny spole. Ja, jag har två fulla spolar och för att tvinna är det alltid bra om man har dem i en, ja, i en ställning så att man kan rulla av dem bekväm. Jag har här papplådor, här har jag sticker, här en sticker till. Så ser ni, här är de fulla spolar och nu kan man bekvämt rulla av det. Jag har här en konservburk, det är bara vikt så att, att det står stabil. Jag börjar med en tråd som jag fastar på spolen. Och nu tvinnar man dessa två trådar ihop. Man tvinnar alltid i annat håll som man har spunnit. Så jag spann i medsåls, det vill säga som klockan går. Och nu spinner jag motsåls. Annars fungerar att tvinna precis som att spinna. Man måste se till att trådarna kommer hem och att de att det blir inte så att de snurrar sig ihop, dessa enstaka trådar. Det går faktiskt mycket snabbare att tvinna än att spinna. Så kan man, måste man byta. Ja, det är jättelätt och enkelt nu, men som sagt, man behöver minst tre spolar. Vill man ha en tjockare tråd, eller det, ibland krävs det för vissa stickmönster, då är det bättre att ha tre trådar. Så då behöver man faktiskt fyra spolar, så att man har tre spolar som är full med spunnen tråd. Så att man kan spinna det ihop till tre trådigt garn. Och det som är så trist är att hos de gamla spinnrockar, da är oftast inga spolar kvar, de försvann.
Har ni tillfälle att få en spinnrock från folk som säger ja, det är min mormors spinnrock och jag vet att hon spann. Så fråga alltid om det finns någon sorts låda på vinden med tillbehör. För oftast har folk dessa spoler, men de vet bara inte att det behövs. Ja, nu tvinnar jag. Och sen visar jag hur man får av tråden till slut. Om spolen är full så är det dags att väva av det till en sån garnvinda. Jag har här en sån exemplar. Jag tar ut drivsnöre så att spolen går helt lös. Apparaten som jag har här, den här garnvinden, har en räckenverk. Så efter en viss mängd runder så gör det en sån knäckljud. Ni kommer att höra det snart. Så, har ni hört? Det gör en knäckljud. Det använder man för, om man räknar garnlängden. Det är speciellt viktigt om man vill väva. Da måste man ju räkna varpen. Men för mig spelar det ingen roll. Så jag väver bara av. Ja, och nu binder jag det. Da har jag en härva. Det är, ja, man ser, det snurrar lite ihop sig, men inte för mycket. Det skulle vara helt jämn, men det kommer att bli så. Jag ska lägga härva nu i kall vatten. Några timmar. Och sen hänger jag upp det i duschen. Så blött som det är. Så att allt vatten rinner ner. Och sen blir det jämn och fin. Så som sagt nu. Nu ser ni det snurrar. Man säger det är inte välbalanserat. Men det kommer efter. Det har ligat i vattnet. Ja. Det var
sista steg. Och nu vet ni hur man spinner med en gammal spinnrock och hur man tvinnar. Vi ses nästa gång. Hej då!